Men hej, här kan man säga. Hej, välkommen. Tack. Snygg jacka. Tack så mycket. Ja, du, den var ju glittrig, hörru. Ja. Den ser ut som $1 million. Och en härlig hatt hade du på dig också. Ja, tack. Men, och sen har du säkert ett namn. Hanna heter jag. Är det någon mer? Lundqvist. Okej, okay. Kommer ifrån? Stockholm. Stockholm. Ja, och skriver egna låtar. Kommer okay. Spela en egen låt idag. Ja. Men det ska bli spännande. Kör igång. Mm. Överröstar ukulelen liksom din... Vad sa du? Ukulelen överröstar lite din röst, så att säga. Mm. Och jag kan inte se att det här är dold 2018 för mig. Så för mig är det här absolut nej. Det du visar här och nu gör det väldigt svårt för mig att få den visionen av dig som artist. Mm. Därför kommer det bli ett nej från mig. Jag ser inte att jag kan ge dig ett ja idag, så det blir faktiskt ett nej. Tack. Mm. Tack. Hej då. Hej.